Ja, jag sitter här med Lilly, restaurangentreprenör, som kommer att till våren här nu starta upp sin egna första rörelse. Lilly, kan du berätta lite om din restaurangverksamhet? Det är så här att jag planerade typ så här att när man ska typ gå in i restaurangen då måste du typ plinga, för annars vet man inte vart de är. Så det står en skylt där var det står. Det kan typ heta det är en jättebra restaurang. De lagar jättegod mat där. Förr i tiden hade de restaurang där. Det ska vara typ där i mitt land. Fast de ska inte typ vara restaurangen där. Det ska vara typ bredvid. Det ska vara typ över en väg. Så ska vara typ restaurangen där. Men ingen på en väg. Men stämmer det att all mat kommer vara gratis? Det är vad jag har hört ryktesvägen. Ja. Det kommer det vara. Men hur finansierar du, alltså jag vill veta hur du finansierar det här. Du kommer ju ha enorma kostnader. Du har personal som jobbar. Du har du har personal som jobbar. Du måste givetvis betala skatt, moms. Hur har du råd att ge bort all mat gratis? Det är det jag vill veta. Det är typ så här att jag ska samla typ nu, när jag är liten, ska samla på pengar, ska jag spara det och ska jag lägga över det till där vad jag med restaurang ska vara. Jag kommer ha några som kommer bygga där vad det ska vara. Och det kommer vara typ så här, att man kan plocka blommor, det kommer vara ett hav där. Det kommer vara ett hav där så man kan gå och bada på morgonen. För det kommer vara sovrum där, man kan sova där. Det är typ som man har beställt rum. Det är tvåan och ettan. Och så finns det en slott precis bredvid vårt hus. Men vad är det för typ av mat som kommer serveras? Det är typ lite olika länder mat. Typ? Ja, vad som heter. Det är typ så här hamburgare, alltså nudlar eller något god grejer. Och så ska det också vara riktig mat och vanlig mat också. Så där det är någon som inte vill ha skräpmat, så får de ha vanlig mat. Fast på morgonen när de vaknar, då får de ju knappast, då får de typ, om de berättar vad de vill ha, typ såhär pank, om de har pank, då lagar jag det typ. Fast det är de lagar, jag serverar dem. Men är du momsregistrerad eller har du F-skattsedel? Va? Menar du? Men har du F-skattsedel? Alltså, betalar du skatt? Eller har du tänkt att betala skatt för din verksamhet? Ja, jag tänker betala skatt. Så min familj har råd, de har inte så mycket pengar. Alltså, så jag tänker tjäna dem till dem. Så de pengar jag får dela min familj på. Det är ju fantastiskt. Och vad kommer restaurangen heta? Det kommer heta Sulengatan. Det kommer stå skylt där. Men då kan vi säga till folk att de är välkomna. När öppnar du restaurangen? Det är uppe till klockan 8. För klockan 8 då stängs det. Men när kommer du öppna restaurangen? Alltså kommer du öppna den i vår eller i sommar eller i höst? Eller? Det öppnas inte på vintern. Då är det för kallt. Okej. Okay. Fast de kan sova i huset till sommar och höst. Det kommer uppe till höst och sommar. Men tack så mycket Lilly. Det var intressant att höra. Jag kommer jättegärna besöka din restaurang när den öppnar. Tack så mycket. Varsågod.